Hej allihopa och välkommen tillbaka till min Triss adventskalender 2020. Nu tycker jag att det är på tiden, för det är inte många dagar kvar, att jag får skrapa hem i alla fall en vinst. Vad tycker ni? Vi kör igång. Det är lucka nummer 16. Det tog mig väldigt länge att hitta den, men här nere är den. Där. Alltså att vi öppnar den, va? Mycket symboler på den här. Vad står det då? Julemånad mörk och skön, med klappar, snö och granen grön. Ja, granen är fortfarande grön. Ingen snö så långt ögat når där jag bor. Mörkt är det. Ja. Skönt. Ja, det är mörkt. Nej, jag vet. Det är väl inte så där riktigt för själva mörkret. Men nog pladdrat om det. Nu tycker jag att vi skrapar den här rutan. Okej. Tomteluva. Har vi den då? Ja, tomteluva blev det. Det är fortfarande öppet lopp där. Jag har ju 1, 2, 3, 4 som jag har fått kryssa till 2 gånger. Så man kan ju hoppas på då. Men som sagt va, det är bra med lite spänning också. Eller hur? Det blir inte så mycket mer idag. Ibland önskar man att man kunde skrapa väldigt mycket. Men det räcker väl med en om dagen för att hålla spänningen vid liv liksom. Så att, tack för att ni har tittat idag. Så glöm inte, gilla den, kommentera, prenumerera, dela. Glöm inte klockan så att ni får en notifikation när jag lägger upp en ny video. Och ha det så bra som ni bara kan. Så syns vi imorgon igen, hoppas jag. Ha det bra, hejdå!